Vi sitter och pratar om MeToo, en av de första antologierna om berättelser kring övergrepp som ju väldigt många kvinnor vittnar om här. Handlar den här boken om, och också hur man ska gå vidare. Och jag tänkte vi skulle förflytta oss nu framåt lite grann. Det här har ju väckt sånt enormt en sån enorm uppmärksamhet i Sverige, mer än någon annanstans i världen faktiskt. Och det händer ju saker hela tiden. Vi kommer ha en lista som rullar nu om konsekvenserna. Skådespelerskorna var först ut. Och där har det börjat hända saker på teaterna och i filmbranschen. Ja, och jag tänker också att det är roligt att man pratar om sociala drev eller häxjakt eller att rättsstaten skulle vara i fara. Det finns ju inte en skymt av det. De här vittnesmålen är sansade, lugna. De anklagar ju ingen, och bara berättar vad som har hänt. Och tonen är också väldigt försiktig. Det finns ingenting vad man ska göra med de här, utan det är bara sansade vittnesmål. Men sen började det ju hända saker. Ja, sen började det hända saker. Kraften i det här var så stark. Det är konsekvenser av att man inte sköter sitt arbete. Om man tjänar pengar på förövare eller man inte sköter sitt uppdrag, då får man ju gå. Det har ju kvinnor alltid fått göra. Det är ingen större. Men kvinnor får ju gå bara av att de höjer rösten över orättvisor. Och det som är intressant är att vi ser en utrensning, en total katarsis. Nu är det storstädning i maktens korridorer framförallt. Och det är såklart så att när de här männen, patriarkerna, petas från sina pedestaler, så är det väl självklart, och det hade vi kunnat räkna ut på förhand, att det kommer bli buller och bång. Och de får ta betalt timeout, de får jättehöga avgångsvederlag. Och vi tycker dessutom synd om dem. Som de har missbrukat. Inte i fängelse, det finns inga domar, det är ingenting. Men då ska man ändå säga att så långt har vi inte kommit. Rättsprocessen tar ju tid. Ja. Utan nu växer ju antalet anmälningar runt om i landet också. Men det jag tycker är intressant är att vi är så medberoende på något sätt i det här samhället, patriarkala samhället. Så vi som kvinnor går in och blir så här systerligt, moderligt, ömkande för de här stackars männen. Så vad de har gjort? Nej, men de har tryckt in fingrar i flickors underliv. De har våldtagit, de har missbrukat sin makt, de har förnedrat, kränkt människor på löpande band. Och när de får gå, då tycker jag så här, men kanske att det har gått för långt. Nej, det är rättvisa. Det är liksom äntligen. Mm. Det är väldigt intressant att det blir en sån liksom missriktad oro. Att man inte känner oro över det enorma antal flickor och kvinnor. Att det här verkar vara en del av vår vardag och vårt liv. Att vi utsätts för trakasseri. Ja, utan att man då blir oro för att männen kanske känner sig tystade. Att de nu bara ska lyssna. Det var någon som sa i någon radiodebatt att det är så fruktansvärt nu att det rationella samtalet håller på att rasera på grund av det här. Att männen liksom känner att de bara ska lyssna på alla de här vittnesmålen. Ja, men läsningen var Björn Ulvaeus som istället sa precis tvärtom. Ja. Så man blir jätteglad. Han säger det är spännande. För jag tycker vissa män man träffar nu, de har någonting nu. Alltså de får ju nu vara med. För nu kanske man blir av med de här maktmissbrukande männen. Så Björn Ulvaeus säger att jag tycker det är en spännande tid. Det är lite, alltså det är som att något nytt händer. Och det är för att nu kommer det också ge plats för de männen som faktiskt kan bete sig. Vad tror ni händer då i områden där hederskulturen till exempel är stark? Hederskulturen finns överallt. De kallas för olika saker. Det finns hederskultur i Sverige. Precis, alltså ärligt talat. Och olika ursäkter. Män har alltid hittat ursäkter för att förtrycka. Sen kan barbariet yttra sig på olika sätt. Men jag menar att jag ser i andra länder till exempel. Jag var i London och jobbade i helgen, och där var det en massa människor från kvinnor från Grekland som sa: snälla, du måste dra igång det här i Grekland, för ingen vågar. Det är så få kvinnor i Grekland, i andra medelhavsländer, där sexismen är så normaliserad. Mm. Där man är van vid att se nakna tjejer i sin dagstidning. Där man är van att se, ni vet, tjejer i en BH gå runt på någon, i någon politisk debatt där bara män tar över. Men är det inte intressant, är inte ni också förvånade över att det är sån kraft i det här? Jo, men det är för att ni, du och dina systrar och de som har gått före oss, alla kvinnor i Sverige, i ett land av fred i 200 år, där feminismen från Gurupot eller Stödstrumpor eller vad de nu heter, ni har ju bäddat för att det här ska hända. Ja, utan dagis hade vi inte haft det här heller. Det finns en liksom, då hade vi inte varit på arbetsplatsen. Men min poäng är att det har ändå tagit väldigt lång tid. Det är nu, för vi är ju många som har jobbat med de här frågorna länge. Och nu händer det. Varför blev det som kraft nu, och vad tror ni kommer hända? Äntligen användes internet på rätt sätt. Istället för sociala drev där man pratar om att man ska våldta och stena folk eller göra olika saker och hota, så använder man det till sansade vittnesmål utan att skämmas. Och
då använder man ju faktiskt internet på ett, och Facebook på ett fantastiskt sätt. Precis, det här är den konstruktiva kraften i de sociala medierna och den gränslösa globaliserade världen vi lever i. Men jag tror också att Hollywood, vi får inte glömma Hollywood. Mm. Därför att det var Tarana Burke som är med i den boken, en svart aktivist, överlevde sexuella övergrepp. Det var hon som startade MeToo. Hon är ju raderad. Och liksom i södern i USA, så det var inte, hon var inte i Hollywood. Nej, men precis. Hon bor ju i New York. Men plötsligt så var det så här, vita skådespelare som anmälde en känd regissör. Och de har vi alla, de kan vi relatera till. Och det här fick den här enorma sprängkraften. Mm. Vad tror du, Maria, tänker på, man pratar om backlash lite grann, att det kan komma nu att man publicerade vissa män med namn som har fått liksom stå ut mycket mer än andra. Jag tänker, hade det varit möjligt om inte några namn hade publicerats? Alltså jag tänker så här, det är inte en fråga om det kommer en backlash, utan när. Det är klart att det kommer komma en backlash. Mm. Och vi ser redan en viss liksom kritik kring det här. Och det här med pressetiken och namngivningen, det tycker jag, det är ju inte ett hållbart argument. Av tiotusentals vittnesmål så är det 3 eller 4 män som har namngivits. Det är inget problem. Vi har sett betydligt mer allvarliga fall av namngivning där man kan verkligen tycka att det är spekulativt och ifrågasätta. Det här, de här männen som har namngivits i svallvågorna kring MeToo, det handlar inte om en kvinna som pekar ut en man. Det handlar om kanske 10 kvinnor som pekar ut en man. Eller 30 eller 40 eller 80. Så att det är liksom inte ett problem. Så att det är väldigt intressant. Men det är ett starkt patriarkaliskt system som vi ändå befinner oss i, även om vi är ett jämställdhetsland. Tror ni att det här nu kommer att förändra någonting på i grunden? Absolut. Ja, självklart. Det finns ingen väg tillbaka. Och därför blir jag ju väldigt glad också att vi får med oss hela, alltså, hela världen. Vi hoppas ju att även resten av världen, inte bara västvärlden, man kommer önskar med. Ju bara att det skulle dras igång ett MeToo i Saudiarabien som har statssubventionerat liksom kvinnoförakt inskrivet och i andra länder. Men jag menar att kvinnoföraktet och misogynin finns ju även i, jag nämner mitt hemland Grekland, världens första demokrati, där det är så självklart. Mm. Du tog upp Frankrike. Ja, men Frankrike som har Ballon ton port, som heter Outa ditt svin, tänker jag, det heter det där. Men jag blev också så här, och i Norge nu är en syster, de har ju startat skådespelarna där. Det är säkert andra där också, så att det bara ploppar ju upp. Och jag hoppas ju att människor bara berätta även om liksom rasistiska erfarenheter, för allt det här hör ihop. Förtryck hör ihop, och det är inte, man kan göra fler revolutioner samtidigt. Mm. Samtidigt så tänker jag, det är inte heller en slump att vi har kommit längst i Sverige, att det här uppropet har fått mest spridning här. För vi är ett av de länder i världen där jämställdheten och feministiska rörelsen är som mest högljudd och aktiv. Där vi kan prata, precis. Att man inte kommer lika långt i andra länder, det är självklart. Och vi sitter där, vi är frilansande. Vi har våra egna. Det är också ganska lustigt att när man är anställd någonstans så skulle man inte våga det här. För jag ser väldigt många nu medberoende, både systrar och bröder, som sitter jättemedberoende och är ledsna för att någon de känner blir utpekad. Deras chef eller så blir de jätteoroliga av det. Men vi som inte är beroende av det, visst, man måste också, det handlar om pengar, tystnad. Vi kommer säkert aldrig mer få ett jobb. men då måste jag säga, det finns ju många andra som har varit anställda som också har gått ut nu i skydd av den här floden. Det är jättemånga modiga, fruktansvärt modiga. Ja, det är väldigt viktigt att man vågar, men också tänker att tystnadskultur handlar också om ekonomiska, att man har råd. Och nu går min vignett och det är slut, men MeToo fortsätter. Tack för att ni kom hit. Och läs MeToo, så går vi vidare. Vi är tillbaka.